Parlamentets superval 2014 och i blått parti Micke Tornving, Pia Johansson i rött parti, Annika Andersson och Robert Gustafsson. Välkommen till parlamentet. Vi går direkt på väsentligheterna i aktuella rapport. På valnatten blev den enes bröd den andres död. För samtidigt som Löfven jublade så blev 24 ministrar arbetslösa. Och frågan är, vad ska nu alliansens ministrar göra? Får jag fråga, skulle du anställa en människa som gång på gång stjäl på sin arbetsplats? En känd hustrumisshandlare, någon som äter upp alla dillchipsen på after worken, blir full och kräks på mattan, porrsurfar, sitter och onanerar på skrubben. Skulle du anställa en sån person? Nej, men Robert, vad har det här med ministrarna att göra? Ingenting, jag bara undrar om jag får jobba hos dig. Nej, jag har redan en sån. Det är de här som ska regera, alltså, ja. Förstår ja, det ni? Vad vi det säger hon sitter i den här åderbrocksfärgade koftan. Nej, har en massa åsikter. Hörru du, det lilla. Det är för jävla attityd. Det är lilla kotte. Det är lilla kotte, du vet inte vad du talar om. Men jag vet vad alla kommer att göra. Jag har nämligen gått in på de elektroniska kalendrarna hos var och en. Så att jag vet vad alla gör. Göran Hägglund ska klippa sig på torsdag. Anders Borg ska dammsuga bilen. Annie Lööf skriver jättearga insändare till Vetlanda-Posten. Och Tobias Billström, han ska byta kön. Han ska bli man. Ja. Oj, det ser du fram emot. Ja. Vad säger du, Micke? Ja, de är ju kändisar nu. Det borde vara en stor fördel. De kan ju bara ringa till folk och säga hejsan, jag är Elisabeth Svantesson. Du kanske kommer ihåg mig, jag var arbetsmarknadsminister. Nej, men... Anders Borg kunde ju ta lite inspiration av sin kusin Björn Borg. Och vad han gjorde när han la av, nämligen tillverka kalsonger. Kalsonger som kan hålla det här budgetpaketet, hur stort den är och hur löst den är i kanterna. Ja. Men alltså Reinfeldt och Borg, vad ni håller på. Ja. Men alltså klarar de av verkligheten, tror du? De har varit inlåsta nu på kansliet. Nej, det är svårt för dem att återvända till verkligheten. Ja. Och jag undrar så här, Jonas, vem i herrans namn ska försöka tala om för Carl Bildt att han ska sluta? Ja, det blir ett tufft jobb alltså. Ja. Det blir ett tufft jobb. Ja. Hej Carl, här kommer jag med en liten present. Vi tänkte avtacka dig för... Ah, stopp, vänta lite. Vad i herrens namn är detta? Film i app, är det någon som ska sluta? Jo, men du kanske inte har hört hur det har gått i valet. Nah, nu är det ju så här att jag har haft lite annat att stå i. Jag har käkat salta pinna för freden. Tillsammans med Angela Merkel. Jag har chillat med Obama. Nu får du flytta på det. Jag har en hektisk höst. Många har sparkat, många har twittrat om. Stackars saker! Vi ska prata om ATG-reklamen med den söta minihästen. Den har upprört de bipolära i Borås. Och anledningen är faktiskt det här. Titta. Han blev bipolär och slutade jobba. Nu känner sig de bipolära kränkta som bara den. Förstår ni de bipolära? Vad säger de? Jag kan säga det. Jag har ju kollat lite grann på det här då. Och det är inte bara de bipolära som är upprörda, utan LRF är förbannade för att bonden framställs som lite efterbliven. Smålen, eller de förståndshandikappade, de är irriterade. De är irriterade för att de framställs som smålänningar. Smålänningarna är förbannade sådär lite grann i största allmänhet. Ja. Själv känner jag mig lite kränkt faktiskt, för att jag med tanke på situationen i Syrien är tvingas att sitta och kommentera en hästreklam i tv. Okay. Det tycker jag känns... Det kan jag Förstår du att de är kränkta? Alla blir så kränkta av allting. Man blir kränkt av allting här. Jag var jättekränkt där när du höll en lång monolog och inte ens tog in mig som kvinna. Så jag Pia Johansson, hur ska någon kunna ta in dig som kvinna? Kan du svara på den frågan? Det är så konstigt. Nej, jag bara sitter. Är det någon här inne som har någon koll?
här överhuvudtaget. Alltså, nej, men vad är det till exempel för skillnad här... på, vad är det för skillnad på bipolär och bisexuell? Är det någon här som kan du förklara det, Micke Tornving? Ja, jag kan förklara det för dig, men det kräver att man utför vissa rörelser. Som... Vad handlar det här om? Jag har ingen aning. Det känns som att du har slirat iväg. Det här handlar om... Jag sträcker ut en hand. Någonting och lite till. Ja. Han sträcker ut en hand. Tar ni den handen? Nej, inte handen. Är nej. Vi går vidare då. Det är dags för istronden där panelen måste inleda sina svar med frasen jag är inte ist, men Göran Persson stack ut hakan i veckan. Såg du det? Ja, jag är ju inte kanslist. Nej. Men jag kan ju svara på din fråga. Ja, kan du också svara på frågan? Ja, nu är inte jag golvlist. Nej. Men visst. Ja. Sparka på mig bara. Byt ut mig. Men jag sitter där. Varför ska vi sparka på Robert för, Annika? Nej, men jag är ju inte pissed off. Du är inte pissed off? Men jag tycker det var onödigt av dig att dra upp en list här i det här fina resonemanget. Ja, men Kim Jong-un är försvunnen här, Micke. Ja, nu är inte jag växeltelefonist, så jag hänger ju inte riktigt med här i resonemangen och kasten åt alla håll. Vad kan du repetera det där igen? Kim Jong-un i Nordkorea försvunnen sedan 3 veckor tillbaka. Ja, nu är ju inte jag kapitalist. Nej. På något sätt. Ja. Men jag tror att man ska kunna utfästa en slags belöning så skulle han krypa fram själv. För han verkar vara sugen på pengar mer än egentligen någonting annat. Är Kim Jong-un sugen på pengar? Ja, jag är ju inte feminist. Men varför diskuterar vi en kar som har gått och gömt sig? Därför att Kim Jong-un är... Hur ska vi hitta honom, Robert? Hur ska vi hitta Kim Jong-un? Ja, nu är inte jag stylist. Nej. Men din näsa är väldigt stökig. Tycker du min näsa är stökig? Ja. Är min näsa stökig, Pia? Ja, jag är ju inte bilist. Nej. Men den är lika stor. Nej, nu är inte jag exhibitionist, men jag blir sugen på att klä av mig när jag ser den där näsan. Okej. Jag är ju inte nudist, men jag klär gärna av mig. Du klär gärna av dig, alltså. Skulle du vilja se Pia naken, Micke? Nej, nu är inte jag jihadist, men... Men burka går lite för långt, men slöja hade nog inte skadat. Tack så jättemycket, panelen. Jag ska inte plåga med. Det är dags för tips från coachen med Micke Tornving. Micke! Ja, redan. Kiruna IF, de spelar hockey. De spelar regnbågsfärger. Ja. Sponsorer och funktionärer har hoppat av. Ja. Kirunas sportchef säger, jag har förstått att det finns folk som vill ha ett bögfritt Kiruna. Mm. Vad är din hållning i den frågan? Ja, min hållning i den här frågan det är att om Kiruna ändå ska flytta så tycker jag att man kan flytta till San Francisco så skulle homofoberna verkligen få någonting att bita i. Så någon slags prövning menar du? Absolut. Ja. Då Okej, och norrlänning är du ju, men är ni norrlänningar större grad homofober? Är det så? Vilka var det som spelade i gaytröjor här nu då? Ja, det var väl Kiruna, men de ville ju inte... Kan jag få den där igen, tack? Ja. Den var jävligt otydlig. Ja. Nu tycker jag att kan ni svara i kontrollrummet och skicka den upp? Ja, precis. Ja. Äntligen. Ja, vad säger du, Micke? Kan du repetera? Ja, okej. Ska jag repetera den? Ja, gör det. Okej. Är det viktigt att vara macho i Norrland? Är det viktigt att vara macho i Norrland? Slut. Så att jag vet att du har avslutat meningen. För du har en jävla benägenhet att bara glida ut. Som jag vet inte, som sån här lönnsirap. Som man öppnar flaskan så tror man att den här är trögflytande. Men det är den inte. Den far över hela bordet. Så. Sån är du, Anders. Som en upp- och nedvänd flaska lönnsirap. Repetera frågan och säg tydligt slut. Är det viktigt att vara macho i Norrland, Micke? Slut. Det är som att du vore någon liten ballettflicka som är nervös. Ja, men så här då? Ja, så där kan okej, du hålla. Och så tar du frågan igen. Och så... Är det viktigt att vara macho i Norrland, Micke, slut? Svar nej. Vi vet att vi är det. Okej. Vad är det som gör norrlänningar så macho då? Hur kommer det sig? Om det här är en akut fråga så kan du trycka 1. Mm. Om du vill uppsöka en specialist som kan svara på just den här frågan så trycker du 2. Mm. Jag trycker 2 då. Mm. Ja... Hur länge har du känt så här? Ja. Alltså, jag har känt för att ställa frågan ganska länge och jag känner faktiskt för att få ett svar, känner jag. Mm. Men de här föreställningarna som du har... Mm. Vilka föreställningar det är? Att norrlänningarna är macho. Mm. Är det någonting som du har funderat på länge? För det verkar som att du kanske ska söka till våran sexualupplysning istället för sjukvårdsupplysningen. Nej. Är du skriven i det här landstinget? Ja, jag är skriven i det här landstinget. Men om jag nu är fixerad vid norrlänningar, hur ska jag bli fri från den här fixeringen då?
Ja, jag kan inte säga att du är särskilt fixerad vid norrlänningar. Nej. Precis. Utan Nej. Det är ju bara det att du sitter och svamlar som fan. Men vi säger så här, att ja, nere på 800 meters nivån så skulle du inte klara det 5 minuter, kan jag säga. Nähä. Vad händer där då? Ja, du är ju alldeles för lång. Du skulle slå i huvudet. Varför ska man inte... Kan man inte böja sig då? Nej, nu vet jag vart du vill komma. Ja, var vill jag komma? Ja. Vi har jobbat ihop så många år. Ja, det har ju det, Micke. Ja, det har vi gjort. Ja. Och sen har du ju inte sagt någonting rakt Nej. Ut på en slur. Men jag vill ha det som en vän. Ja, absolut. Okej, vi säger så här. Ja, det säger jag. Att om jag hade en kompis som kom från Skåne och kanske inte riktigt vågade säga att han var attraherad av män. Ja. Då skulle jag råda honom att bejaka de känslorna. Okej. Okay. Mm. Så hur ska jag få bejaka dem då, så att säga? Jag tycker att du ska åka upp till Kiruna. Okay, tack så jättemycket. Lite god med. Vi kör vidare. Tips från coachen med Robert Gustafsson. Robert, djävulsdansen på SVT. Det är Sanna Lundell som pratar om medberoende. Det har debatterats flitigt i veckan. Jag undrar, har du erfarenhet av medberoende? Nej, det har jag inte. Men jag tror däremot att Sanna själv är beroende. Hon är ju då dotter till Ulf Lundell. Hon har barn med Willie Crawford. Och hon är tillsammans med Micke Persson. Hon är beroende av kändisar. Okej, men vi pratar om fenomenet medberoende. Hur vet man att man är medberoende? Alltså? Hur kan man... Ja, det här är ju orsinsamt. Vi kan ta ett exempel på Valhusstad till exempel. Ja, vi har exempel här. Vi har alltså socialdemokrater på den sidan här. Ja. Och så har vi Borata på den här sidan här. Ja. Och så har vi Sverigedemokrater på den sidan här. Ja. Och så har vi alltså mittpartiet, så små små ploppar som mittpartiet här. Ja, vi har liksom Folkpartiet här, vi har Centerpartiet här, vi har Miljöpartiet där. Mm. Och då kan vi säga så här, då har vi, vad ska han göra här? Vad ska Stefan Löfven göra här? Han har sagt nej till Vänsterpartiet, han har sagt nej till Miljöpartiet, han har sagt nej till Centern, han har sagt nej till mjölk och kaffe, han har sagt nej till allting. Vad ska vi göra? En parlamentarisk omedelbar situation kanske. Och det här är sant, det här är mycket sant. Ja, för om man säger, ja, nu kan vi Sverigedemokraterna här och så lägger upp den här, jag blir stoppa så här långt. Kan vi komma upp här? Men vad gör du Stefan Löfven här? Han har inte varit någonting här. Jag blir med här på partierna, med här på partierna, här på partierna. Och det blir en paramilitärt det här. Eller som en ökning, kan man säga. Men du, hur kommer all den här valanalysen in i medberoende resonemanget? Ja. Alltså, hur ska man bete sig med ens partner missbrukar? Exakt, det är det som är frågan. Hur man ska, och det vill jag absolut svara på. Men jag kan jag messa dig om detta istället? Jag måste hämta lilla Elin här nu på karateträningen. För att jag måste köpa bajspåsa och såna här avmassningsmedel. Nej, men jag vill gärna svara på det. Nej, jag vet. Men det är hon som ska på Zumba, dansa klockan 8. Jaha. Nej, det är Karin som ska, just det. Ja. Karin ska på. Ja, just det, jag ska ju sitta nattvakt på båtklubben. Då kan jag ju faktiskt ringa. Jävlar, föräldramötet. Jag får skicka morgon. Har du glömt någon där? Ja, visst. Har du tid att svara på frågan? Absolut. Jag ska bara, först är det ju Vasaloppet, sen är det rätten runt. Och sen är det, jag måste ju sen också, det är ju mycket som står i det. Mycket som händer. Det är Halloween och sen är det kanelbollens dag. Jag hinner inte med detta. Nej. Barnen! Ja. Barnen! Ja. Satan! Var är barnen? Jag vet inte, det är typiskt mig. Jag glömde, förra veckan så la jag lilla Adam, min son, i en bunke och skattade in i skafferiet. Så här. Sen tog jag lämna in surdegen på dagis. Så att jag blandade ihop, det är mycket, jag har kalendern. Min fru, hon fick parkerad i bil, det blev en buckla så här. Hon skulle in på kvinn- och kan-mässan. Jag vet, hon älskar inte mig längre. Var fan sitter den där G-punkten någonstans? Jag vet inte, vad ska jag ta vägen? Robot. Det är så förvirrande. Vi måste tillbaka i väsentligheten här. Det är för på dagis, måste hämta där, måste åka dit. Herregud, jag ska bara gräva det. Klitoris, inte det? En klängväxt? Jag vet ingen aning. Har jag glömt att vattna den nu? Nej, jag har inte någon sån. Men du? Jag måste gärna en liten... Robot. Jag har... Jo. Ja. Jag har gjort... Men du vet, jag vet hur man kan lösa det där problemet. Okej, okay. Hur då? Jag vill inte skryta, du vet. Nej. Nej, jag är mera lagom. Jag gillar lagom. Man ska inte skryta, man ska inte säga vad röstar jag på, vad tjänar jag, tjänar mycket pengar. Man ska ligga lågt. Man ska ligga lågt, varför ligga lågt. Heja på någon granne sådär, heja, inte bjuda in granne, bara liten. Liten, bara viss, bara viss, vissa små, va? Va? Ja. Jo, för jag är från Hanamakonin i södra Brennerhulai. Va? Jag från södra Mekhana i södra Mekhali. Vad säger du? Jag kommer där land södra Mekhana i södra Mekhali. Och vi 115 person träffas i etta. Så många i en etta? Hur får ni plats där? Etta mat. Alltså äta mat? Äta mat. Ah, okay. Sen alla är ni glada.
Är ni glada? Ja, ja okej. Okay. Frågar du mig om vi är glada? En är glad. Ägglåda. En ägg. Ja, en ägg. Behövs ett sånt här program som Djävulsdansen? Om vi går tillbaka till frågan. Jag chefer på försäkringskassan. Vad heter det? Försäkringskassan. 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 Jag chef på försäkringskassan i Stortingen. Försäkringskassan. Försäkringspanjasja. Nej, försäkringspissipåse. Försäkringskassan. Jävla svenska språk. Ja. Försäkringspåsatan. Försäkringssatan. Ja, kan vi skita det? Du, behövs ett sånt här program som Djävulsdansen? Behövs det, tror du? Är det viktigt att vi har sånt här program? Det är bara käbbel. Ja. Det är bara käbbel. Det är bara käbbel. Sluta med det. Men jag ställer ju bara en fråga. Nej, men jag frågar, är du redo att sätta ner och förhandla nu med oss? Är ni mogna nog? Ta bort den. Ta bort den. Behåll den där. Nej, men... Ta bort den där. Ta med den där. Nej, men jag har ju bara... Det är bara käbbel. Jag ställer ju en fråga. Jag ställer ju en fråga här, Robert. Nej. Robert Gustafsson, tack så mycket. Då är det dags för Varena kunskapsrond, klart man hänger med. Och i veckan så har det som sagt uppmärksammats hur det är att leva med alkoholister. Och på tal om att tvingas lyssna på någon som drar osannolika historier och pimplar vin redan på söndag förmiddagen ska vi se vad blott kan om just Svenska kyrkan. Fortsätt bönen, Fader vår som är i himmelen. Varför hör du aldrig av dig? Ja. Du kvar samma fråga? Nej. En relevant fråga tycker jag. Helgat var ditt namn. Vem har valspråket Gud är större? Peter Harrison. Nej, vår ärkebiskop Antje Jackelén. Istället för kyrka så säger Jehovas vittnen... Får jag komma in? Rikets sal. Vad skiljer en kyrka från en moské? Moskén har besökare. Susanne, en kyrka är avsedd för kristen gudstjänst, en moské muslims. I Tyskland säger man Gemeinschaft. Men vad säger vi i Sverige? Håll käften. Nattvarden, ni får ett rätt faktiskt. Och i kyrkan så kan man ju ofta höra män stå och mumla obegripligheter. Därför ska vi se vad rött kan om just Leif G.W. Persson. Vad brukar G.W. göra 6 månader om året? Ja, inte är det sit-ups i alla fall. Nej. Dricka. Vad gjorde Leif G.W. mellan 1998 och 2010? Han hamnade på rygg och kom inte upp. Han medverkade i programmet Efterlyst på TV3. Leif G.W. Persson har 8 vadå? Spenar. Barn. Vad skulle enligt Leif G.W. Persson ge honom ungefär 100 miljoner dollar på banken? Om man hade löst in alla sina matkuponger. Jag orkar inte längre, det är förnedring. När han sålde tv-rättigheter för karaktären Evert Bäckström. Nej. Varför gjorde han inte det? Nej, jag har ingen aning. Vad heter GVs självbiografi? Mätts men inte nöjd. Gustavs grabb. Jag ger er ett rätt för att ni är så trevliga. Det är dags för utan att tveka ska panelen förhålla sig till uppmaningarna på sin skärm. Och vi ska prata om ministrarna i den nya regeringen. Vem tycker ni ska bli utrikesminister? Pia. Ja, då ska ni vara välkomna. Jag säger en applåd till Anders S. Nilsson, nu utrikesminister. Ja, tack.
Och nu har jag en tittarfråga här. Mm. Nu undrar jag här, Annika, vad kan hon bli, säger de i Örebro? Ja. Ja, och hem, säger de. Det finns ingen vänsterpartist i regeringen. Är det synd om Sjöstedt? Är det synd om Sjöstedt? Ni sa det synd om. Är det synd? Synd om. Är det synd om Sjöstedt? Om Sjöstedt. Ja, Sjöstedt. Jonas Sjöstedt. Nej, den frågan kan man inte ställa så. Är det, borde det vara någon vänsterpartist i regeringen då, Annika? Nej. Nej, inte. Det är klart det inte ska vara. Det, ingen vill bli demokratiminister, visade sig en undersökning, Robert. Jag kan bli det. Du kan bli det? Ja, därför att jag vill vara med och regera. Ja, okej. Okay. För jag är rödhårig, ja. Rolig, ja. Och räck fram. Räck fram, ja. Okej. Okay. Ja. Är Annie Lööf så rätt fram egentligen? Ja, hon är inne i helvete rätt fram. Ja. Är hon rätt? Och jag ska förklara exakt varför. Ja, gör det. Gör det. Hon är så inne i helvete rätt fram. Därför att hon pratar precis, hon kan säga precis vad fan hon vill. Ja. Och vara jävligt tydlig och komma undan med det för att ingen förstår riktigt vad hon säger. Ja. Tycker du att hon är rolig? Ja, jag blir så jävla förbannad! Parlamentet kommer tillbaka nästa vår och då med mig som programledare. Pia Johansson, en kvinna. Ja. Är det på tiden att vara programledare? Det blir jag. Jajamensan. Ja, härligt det ska bli. Tack för det. Tack så jättemycket, Pia. Tack så jättemycket, Annika, Robert och Micke. Då är det dags för er publiken att ta upp era mentometerknappar och rösta. Vem ska regera Sverige nästa månad i veckan? Är det rött parti eller är det blått parti? Varsågod och tryck nu. En ganska övertygande seger får man säga. 74% för Annika och Robert. 26% för Micke och Pia. Tack för att du tittade. Vi ses när vi ses. Ha en underbar natt tillsammans. Hej, hej.